En gång i tidernas begynnelse gjorde en flicka vid namn Pandora en unboxing-video som hon aldrig skulle ha gjort. Pandoras ask innehöll nämligen all världens fasor som guden Zeus hade fängslat däri. Men efter att fasorna belägrat jorden for även hoppet ur asken för att hjälpa människorna hantera den frisläppta ondskan. Denna uppdelning i gott och ont, rätt och fel eller ordning och kaos är en dualistisk verklighetsuppfattning som präglat människans kultur sedan urminnes tider. Från bibelns syndafall till konflikten mellan Bruce Banner och den otrolige Hulk beskrivs tillvaron som en dualistisk kamp mellan gott och ont. Önskan att tolka tillvaron i termer av rätt och fel speglas i människans två hjärnhalvor. Den vänstra hjärnhalvan hanterar ordning, logik och förnuft. Den högra hjärnhalvan företräder kreativt kaos, oförutsägbarhet och det undermedvetna. Detta motsatsförhållande illustreras av den urgamla kinesiska symbolen Dao. Men världen är varken renodlat svart eller vit, ond eller god, eller kaotisk eller ordnad. Dao-symbolens användbarhet vilar på det faktum att dessa båda krafter är beroende av varandra, och att det finns en droppe kaos i ordningen och en droppe ordning i kaoset. Ofta förbises Dao-symbolens tredje kraft, cirkeln, som håller dessa två krafter samman och hindrar dem från att stöta bort varandra i total upplösning. Detta är människans existentiella börda. Att omfamna dualiteten för att hantera de fasor som Pandora släppte ut ur sin ask. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör. Under den pågående coronakrisen prövas det mänskliga samhället svårt. Uppfattningarna om hur situationen bör hanteras delar världen, och många allvarliga politiska, ekonomiska och sociala konflikter hotar just nu världssamfundet. Gillar du mina filmer uppskattar jag om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här ute till vänster. Varje film jag gör tar ungefär 3 hela arbetsdagar att färdigställa varenda vecka, och jag kan inte fortsätta göra dem utan ert fortsatt generösa stöd. Så ett stort tack till alla er som redan bidrar. Glöm inte heller att prenumerera på min kanal här nedanför om du inte redan har gjort det, och klicka även i klockikonen för att eventuellt få notiser när jag släpper nytt material, vilket jag gör varje lördag klockan 08:00 svensk tid. Vill du vara säker på att du inte missar något av mitt innehåll så prenumererar du dessutom med fördel på mitt nya veckobrev som finns länkat i videons beskrivning. Det är gratis och det ger dig dessutom länkar till alla poddar, artiklar, intervjuer och andra grejer som jag medverkar i. Vilka åsikter står nu mot varandra i coronakrisen? Hur resonerar dess företrädare? Och vad blir krishanteringens konsekvenser? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. För idag talar jag om dilemman, disharmoni och dualitet. Häng med! Att tända ett ljus är att kasta en skugga. Så säger Ursula K. Le Guin i den banbrytande sagoboken Trollkarlen från Övärlden från 1968. Citatet är en poetisk spegling av att varje gärning har oförutsedda konsekvenser och att varje val har en skuggsida. Oavsett hur goda föresatser en människa än har riskerar ett alltför ensidigt perspektiv att kasta en större skugga än det ljus det skänker. Som till exempel när den unge Anakin Skywalker i sin desperata ambition att skydda sin havande hustru oavsiktligt själv förvandlas till det hot han försökt bekämpa. You thunder against me! När individer eller hela samhällen försätts i djup kris reduceras ofta de ideologiska övertygelserna till just denna dualistiska modell. Rätt eller fel, vän eller fiende, god eller ond. Den konsensussökande svenska kulturen har på senare år lidit svårt under den tilltagande polariseringen av samhällsdebatten, där en ordnad envägskommunikation
har ersatts med en stökig flervägskommunikation i den digitala tidsåldern. Infekterade frågor om klimat, migration och kultur parat med allt mer forcerade regeringsbildningar har tvingat stora delar av opinionen längre och längre ut i ett flankernas skyttegravskrig. När samhället så plötsligt står inför ett påtagligt och farligt hot som en pandemi sopas alla gamla konfliktytor ur vägen, men polariseringen består. I sin renaste form kan polerna i pandemins tid beskrivas som utopi mot apokalyps. Den utopiska polen uttrycker panegyrisk hänförelse inför varje åtgärd Sverige tar. Folkhälsomyndigheten betraktas som nära nog ofelbar och Anders Tegnell är dess profet. Man framhärdar i rusig nypatriotism med att alla andra länder gör fel och att endast Sverige gör allting rätt. Den apokalyptiska polen betraktar loppet som kört. Där allt utom drakonisk nedlåsning av hela planeten oundvikligen kommer att leda till global massdöd. Myndigheterna uppfattas som fullständigt odugliga och i de närmaste uppsåtligen inställda på att maximera det skadliga utfallet. Some men just want to watch the world burn. Båda dessa positioner är naturligtvis befängda karikatyrer, men tålamodet för nyanser däremellan är nu påtagligt kort och kritiken mot meningsmotståndare är från båda håll skoningslös. Många förlöjligar eller fördömer de som bedömer situationen annorlunda än de själva. De som isolerar sig hemmavid utmålas som paranoida foliehattar, de som tar en öl på lokal som självupptagna spelare av rysk roulette. Båda dessa extremer är klandervärda. Det finns exempelvis fog för att kritisera om de statliga nedstängningarna av världsekonomin verkligen är proportionellt rimliga relativt hur stora coronadödstalen faktiskt är. Det går inte att överskatta konsekvenserna av att det inte längre går att resa i världen, att normala varuförsändelser i allt lägre grad ens kommer fram, och att arbetslöshetsprognoserna på många håll nu svävar mellan hårresande 20 och 30%. Att vifta bort de ekonomiska konsekvenserna av en globalt nedstängd ekonomi under förevändningen att man måste stoppa sjukdomen först riskerar att leda till en pyrrhusseger där barnet slängs ut med badvattnet och den värld som finns kvar efter att pandemin väl stoppats och reducerats till ett Mad Max live. Att förneka att krisberedskapen är dålig är å andra sidan att redan leva i ett Per Albin Hansson live. Vår beredskap är god. Skyddsombuden slår larm om att utrustning och mediciner saknas. Myndigheten för samhällsskydd och beredskap erkänner svagheter i Sveriges beredskap och vårt grannland Finland beskriver de tomma svenska förråden som beklämmande. Den just-in-time-modell de svenska sjukhusen gick över till är beroende av internationella leveranskedjor, vilka MSB betecknar som otillförlitliga i en internationell krissituation. Den rännil av leveranser som ännu kommer fram är ofta av för låg kvalitet och i för liten kvantitet. Det är rimligt att vara kritisk till Sveriges krisberedskap och till den globalt nedlåsta ekonomin. Kritik av det ena innebär inte en hyllning av det andra. “Never let a good crisis go to waste” lär den brittiske premiärministern Winston Churchill ha anmärkt när han i sviterna efter andra världskriget lyckades baxa ihop en osannolikt allians mellan sig själv, Stalin och president Roosevelt. Och medan alla är upptagna med att just träta om vem som har rätt i en tid när ingen av oss vet exakt vad rätt väg framåt egentligen är, använder auktoritära krafter krisen för att flytta fram sina positioner. De bidrag och stöd som nu, förvisso välment, betalas ut till olika företag skapar frivilligt eller ofrivilligt en situation där statsmakten stärker sin kontroll över näringslivet.
Vänsterpartiets ekonomisk-politiska talesperson Ulla Andersson och partiledaren Jonas Sjöstedt talar klarspråk och begär ett långsiktigt ägande i de företag man räddar. Längst går förstås tankesmedjan Katalys Daniel Suhonen som betraktar det rimligt att passa på att nationalisera alla vårdbolag. Vill man hjälpa företagen under krisen bör man istället skattebefria dem. Den ekonomiska skillnaden jämfört med bidrag är för företagen obetydlig, men maktpolitiskt är skillnaden enorm. Att staten först kräver in kapital från företagen och sedan delar ut pengarna till dem igen överför makt från den privata sfären till den statliga, där staten kan neka bidrag till företag som inte gör som de blir tillsagda och under krisen därigenom försätta dem i konkurs. Parallellt med denna globala ekonomiska förskjutning godkände nyligen riksdagen att ge regeringen utökade befogenheter för att exempelvis omedelbart kunna beordra nedstängningar av privata köpcenter, hamnar, restauranger eller barer. Uppsåtet med detta är naturligtvis behjärtansvärt, att hastigt kunna reagera för att förhindra smittspridning, och förslaget är dessutom begränsat till att gälla i bara 3 månader. Man bör dock minnas den nobelprisvinnande ekonomen Milton Friedmans ödesmättade ord “There is nothing so permanent as a temporary government program”. Ett konkret exempel på detta är hur den svenska omsen 1960 infördes som en tillfällig omsättningsskatt på 4,2% och som togs ut i konsumentledet. 8 år senare permanentades denna ursprungligen tillfälliga skatt och utvidgades till det vi idag kallar moms. Den har sedan dess stigit till 25%. Den makt folket, företagen och politiska företrädare tillfälligt avhänder sig löper mycket stor risk att aldrig återbördas dem. Efterfrågan på stabilitet kommer i krisens efterdyningar sannolikt att vara mycket stor. Risken är överhängande att marknad och internationella handelsflöden kommer att anklagas för att vara skyldiga till exempelvis Sveriges dåliga krisberedskap. Detta stämmer inte. Det är inte marknaden som misslyckats, det är politiken. För det är politiska beslut som avvecklat beredskapslagen, det är politiska beslut som lett till just-in-time-modellen och det är politiska beslut som stängt ner större delen av jordens fabriker och företag. “Blott Sverige svenska krusbär har” skallade en gång den svenska tonsättaren Carl Jonas Lova Almqvist, men att i coronans spår kräva svenskt stål och svenskt spannmål i en produktionsekonomi styrd av staten är en fattigdomens mardröm större än någon pandemi. Jag vill därför mana till sans och avpolarisering, eftersom sanningen ofta bor i springor och prång mellan absoluternas murbräckor som nu på allt fler flanker drabbar samman. Det är påsk. En tid som traditionellt associeras med död och pånyttfödelse, med vinterns övergång till vår, med kontemplation och syndaförlåtelse. Den västerländska världens existentiella symbol är korset, där den horisontella axeln representerar horisonten, det världsliga och det jordnära, och där den vertikala axeln representerar det spirituella, det idédrivna och det möjliga. Och precis där, i mötet mellan ande och kött, mellan gärning och idé, mellan det lägsta och det högsta, där finns människans möjlighet och uppgift att omfamna dualiteten, som Pandora i tidens begynnelse släppte ut i världen. Träten icke längre så argt, för sanningen skall sätta er fria. Även om den är lite rörig ibland. Tycker du att nyanser är att föredra framför absoluta positioner? I så fall tycker jag du ska dela den här videon med dina vänner och uppmana dem till sans och nyansrikedom i en utmaningarnas tid. Har du egna erfarenheter av krishantering och konflikthantering för konstruktiv utveckling? Dela i så fall gärna med dig av dina kunskaper och åsikter här nere i kommentarsfältet. Jag uppskattar all respektfull kommunikation, men kan på grund av tidsbrist och det stora antalet diskussioner inte själv längre delta i någon större omfattning. Håll också era inlägg artiga och respektfulla, ohövligheter och personangrepp accepteras inte i mina kommentarer. Jag heter Henrik Jönsson
och jag tillönskar er alla hälsa, frid och en vacker påsk. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.